Jag heter Sandra Mujinga och jag har med då tre skulpturer som tillhör en serie som heter Touchface. Och dessa tre skulpturerna är då cirka 3 meter höga och består för det mesta av textil. Så där är det fake skin som en del av, och så jersey textil som jag har lagat sedan. Och så detta är då man kan se på som ett arbete. Och så det andra arbetet jag har med är It's Like You Never Left, som är ett videoarbete från 2016. Videon är en loop. Det är viktigt för mig, så det är inte ett klart start eller slut egentligen. Och då jobbar jag med en avatar som efterhvert multiplicerar. Så avataren ändrar upp med att bli till flera städer och både föran andra videor och bak andra videor, så det går liksom fram och tillbaka genom det visuella bilden. Så och baserat på man ser också min kamerabevegelse, att det går fram och tillbaka, att det också är en slags cirkulation ibland den går. Och det tar ju egentligen utgångspunkt i min resa till Kongo. Jag har inte varit i Kongo. Jag är född i Kongo, men jag hade inte varit i Kongo på 13 år. Och då jag skulle resa dit så tänkte jag en del på blicket mitt. Vad jag bärte med mig. För i så långt så hade jag tänkt väldigt mycket på det vita blicket. Så då jag reste till Kongo så var jag väldigt upptatt av och en ting och få med mig det jag kallar en pre-recorded performance som var i relation till sociala medier, så jag kunde till exempel filma mig själv på Instagram och Snapchat och så vidare, som igen dyker upp i video. Så det är en slags pre-recorded performance eller ting jag gör på sociala medier för jag reser till Kongo, och så som blir kombinerat med andra videor som också rör vid sociala medier igen. Så det är en slags mer ett mål att man jobbar med parallella tidslinjer till slut. Jag plejer att när jag jobbar med då människor som eventuellt blir då avatarer, då tänker jag på att du ska inte nödvändigtvis se på dem som subjekter på den måten, men att du kan tänka på dem heller som digitala objekter. Så då rör jag ju med det med reise, att det är ju också en slags insistering på en slags polymorfius kropp, att det är flera kroppar som är på olika tidslinjer. Och så brukar jag också en del vad kan man säga, tropes från sociala medier, som för exempel när du ser avataren gör sån med henne, så är det direkt referens till ett gif som cirkulerade. Och där den blir ganska känd, där John Travolta från Pulp Fiction som går runt, som gestikulerar med henne och vet inte var han är. Så den giffen har blivit brukt i så många situationer som innebär ju det hela, jag vet inte var jag är. Och det är det jag också leker med, att jag kan bruka olika bakgrund, även om det är ett videoarbete. Bara titeln heter Touchface och det kommer ju från att elefanter brukar då snabeln sin och bara ta på ansiktet som en måte för att de ska känna sig fint. Det är inte en slags, det har egentligen inte någon funktion bortsett från att det är väldigt fint eller behagligt för elefanterna. Och det syns jag var en fin sättning eller fin ting att läsa om det, för ofta så är det alltid knyttat till en eller annan sån praktikalitet med vad dyr gör. Så, och jag associerade det också lite med min intresse för Audre Lorde, som är ju self-care as warfare, hvor det är också en måte att man må minna sig själv på hur man tar vare på sig själv och inte alltid existera som en slags, ha en funktion. Det jag gör ofta är ju att jag insisterar på en flathet. Selv i mine skulpturer, selv om det ser som det kunne vært, selv i mine videoer, selv om det ser som det kunne vært sånn tredimensionale
animasjon, for eksempel. Og dette dukker opp også med touchface, hvor de, når du ser dem på siden, så er det en flathet som jeg insisterer på. Ja, det er en slags forestilling om hvordan vil kroppene være i fremtiden. Du ser ikke hva som er inni, eller hvem som er under. Og du må på en måte... Så du ser ikke ansiktet deres, om det er mennesker eller ikke. Eller. Men det er også en slags viktig element for meg. Og at de ikke... For noen ganger når man skal se på noe som ligner på det menneskelige, tror jeg, alt fra når man ser på en film eller skulptur eller noe. Det er ofte en annen... Det er nesten at man vil møte blikket. Eller det er nesten at man vil se... at det å møte blikket er en viktig element. Og, men med mine performanser og med disse skulpturene så er jeg opptatt av at blikket skal ikke være der og vente på deg som betrakter, så de kan gjemme seg. Det som er menneskelig er jo, man ser det gjentatte ganger, at det handler om definisjonsmakt. På den ene siden så finnes det nok av mennesker som insisterer på at de er mennesker, eller at de har noe menneskelig ved seg, eller at de skal være innenfor det. Men så er det også det motsatte. Så det er det som er ganske komplisert. Men hvis man skulle si sånn rett ut hva som er det menneskelige, det er jo det som er veldig mørkt. Og det er planeten. Det er planeten vår. Det er liksom all... det er på en måte den identitetskrisen vi har alle sammen akkurat nå. At det er fra... At vi blir virkelig konfrontert med hva vi etterlater. Fordi det er også en slags paradoks, fordi vi har så mye ressurser, og vi har så mye informasjon, men samtidig så blir det nesten brukt mot oss, eller vi bruker det nesten mot oss selv. Veldig mye av arbeidet mine handler jo også om det med, en ting at jeg har eget blikk, men også prosjektering. Så jeg har tenkt en del på hva betyr det, også når jeg jobber med dyr, at jeg ikke bare jobbet med elefanter, men jeg har også jobbet med gorillaer, for eksempel. Så det er da disse dyrene som blir utsatt for, som blir truet av mennesker. Og så har jeg tenkt på hvordan overlever de. Og veldig ofte så overlever de gjennom at vi prosjekterer oss selv på dem. Og det er det jeg har tenkt veldig mye på, at vi må prosjektere våre menneskelige erfaringer og følelser og frykt. Selv om det er ikke nødvendigvis noe som angår oss. Men vi må gjøre det, og det er da vi klarer å skape empati, og da blir det også en slags speiling, som også, jeg vet ikke, er begrensende, eller det er også en kritikk av det. Så alt fra når man snakker om planter nå, og trær, at man skal gi planter rettigheter, eller spesifikke, at vi må alltid bruke da disse reglementer og, som allerede eksisterer for oss selv, nesten å tilpasse det til det som er umenneskelig igjen. Så med touchface-skulpturene da, så bruker jeg elefanter igjen. Elefanter er dyr som har dukket opp i min praksis gjentatte ganger. Det er da en måte for å vise, finne andre strategier. Så selv om det, man tenker, mennesker bruker en del tid på å tenke på hva som er det å være menneske, men så synes jeg også det har blitt veldig selvopptatt. En selvopptatt ting. Så jeg har begynt å tenke på forskjellige strategier som man kan overleve med gjennom dyr. Så jeg har vært interessert i elefanter, for eksempel, alt fra at de har blitt nattmennesker, nattdyr, for at de skal da unngå poachers og ikke bli liksom, ja, angrepet av poachers. Eller at de også da har endret sitt utseende, at de ikke får da disse trunks, eller, ja. Så jeg synes jo at det er jo en ting med at man, jeg ser på noe som, at det er flytende,
Men samtidigt så är det viktigt för mig att jag också ser på andra strategier som inte bara centrerar människor. Jag jobbar ju aktivt med koreografi när jag installerar mina bilder. Så jag är väldigt upptagen av att man ser, eller att man är bevisst att man ser på ting. Så för exempel, så jag har haft videoarbete som jag gömmer under plexiglas för exempel. Eller så har jag haft ting som jag bara har skjult ner ett eller annat sted. Så där, jag tänker väldigt mycket på det att se som en slags aktiv ting man gör. Och så har jag ju haft performances som är helt i mörker, där du måste bruka flash om du ska ta bilder, för exempel. Så det med att se är också arbete, och se är också, ja, det är en handling, en bevisst ting, och du kan inte se bort, eller du har aldrig sett.